Inga mer ursäkter. Dag 15. Just nu är jag på Gotlandsfärjan på väg hem till Stockholm. Och jag är i en stor WC där jag faktiskt ska träna. Tror det eller ej. Men det finns också en gott håll till mig. Det jag kanske tycker att det är galet. Men förlåt inte det hindrar mig. Jag har haft en del att göra, packa och så vidare innan jag kom på färjan, så att det fanns inte utrymme till att träna då. Så att jag träna nu. Så funkar det för mig i alla fall. Och vad jag vill säga med det är att man kan antingen ge utrymme för ursäkter att ta över, bestämma, eller skapar man sina egna vägar. Det kanske är upprepande, jag kanske har sagt det i tidigare videos, men i slutändan så handlar det om dig själv. Det finns massa påverkande ytterligare faktorer runt om dig som kan få dig att känna och agera annorlunda, men återigen så är det ju du i slutändan som tar dina beslut. Så, ställ dig själv frågan om du har varit ärlig mot dig varje dag, eller om du har tagit på ursäkter. Och det handlar inte om träning bara. Det är mitt personliga mål och jag delar med mig av min personliga väg. Men ni kan absolut applicera här i era egna liv gällande privata relationer eller yrkesmässiga mål. För att alla har vi ursäkter i vår vardag. Men man kan börja redan nu, här och nu. Minimera dem för att ta sig ännu närmare sitt mål. Så enkelt är det. Det var allt för idag. Nu måste jag börja träna och sen ska jag käka. Så jag ber om ursäkt för att det är ett sent inlägg igen. Men hur som helst så har jag inga ursäkter, utan jag fortsätter på min resa. Och vi tar oss vidare mot 66 dagar. Tills imorgon, ha det bäst alla.